Hej allesammans och välkomna till dagens adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Niveas adventskalender. Och jag vet, jag ska bara putta er lite grann, att det är många utav er som har väntat på Niveas adventskalender. Den brukar alltid vara kanonbra, också för att den kostar inte hela världen. Och jag gillar ju verkligen Nivea. Det är ett utav såna här, ni vet, hudvårdsmärken som bara funkar. Det är liksom inget knusslig duss eller något härj, det går att få tag i överallt och jag gillar det helt enkelt super mycket. Jag kommer lämna en reklamlänk till den här nedanför videon precis som vanligt. Och efter den här videon så kommer jag också öppna Niveas manskalender som de har i år. Och det kommer också finnas på kanalen när som helst. Och jag länkar båda här nedanför. Och jag har köpt dem här på... har jag köpt dem? Lyko kanske? Skitsamma, jag länkar dem till där jag har köpt dem, länkar till här nedanför. Och som vanligt är jag jätteglad om ni tar er tiden att gå via mina reklamlänkar när ni handlar några adventskalendrar. Det betyder ju att den här karusellen som heter kalendern, ni vet, jag köper så himla många själv, att den går lite mer runt, om vi säger så. Nu öppnar vi Niveas adventskalender 2023. Det går bra nu och jag hoppas att ni är taggade. Den ser väldigt söt ut tycker jag. Den är väldigt lik förra årets, eller? Men jättegulligt. Det enda som är jobbigt bara, jag ska ha min lilla spatel, det är att jag ser ju inte luckorna på den här. De gömmer sig ju bland alla, ni vet, snökorn på den här. Men vi ska se här om lucka. Men det känns som att halva är på ena sidan. Eller obviously, men att första halvan är på samma sida. Här ser jag ettan. Gud, jag vet inte heller sidan. Oh my god! Kolla, det här är en golden retriever vid lucka nummer etta. Nu har vi mig där. Alltså jag ser inte, alltså jag skojar inte ens. Där är ridgesarna. Jag ser liksom, nej det var inte den luckan. Titta, andra sidan var det. Man ser liksom inte vart den börjar. Och sen är det då de här innerluckorna. Första luckan ifrån Nivea är faktiskt en av mina absoluta favoritprodukter från Nivea också. Det här är Niveas 5-in-1 micellärvatten. Det är för att ta bort smink, rengöra ansiktet, återfukta, lugna och... jag vet inte vad skillnaden på calming och soothe är, men det är ju... ja, men de här är parfymfria, jättebilliga, passar bra för känslig hud, tar bort smink bra, kanske inte det envisaste vattenfasta, liksom, ni vet, mascaran typ, men allt annat. Jag brukar aldrig ha något problem med glitter, färgade ögonskuggor, liquid lipstick och sånt. Jättebra och extremt billigt. Och Nivea gör ju micellärvatten, eye makeup removers och sånt svinigt bra. Och jag tycker att det är ett väldigt bortglömt märke när det kommer till sånt. Jag vet inte varför vi fortsätter glömma bort Nivea, det borde vi sluta med direkt kan jag säga. Alltså sluta glömma bort dem. Jag ska definitivt skärpa till mig. I lucka nummer två så har vi en mask. Och vi har deras Bye Bye Dry Skin. Det här är en duo så det är två delar. Det är deras Face Mask Nourishing med Honey och Dry Almond Oil. Och som sagt, det är liksom, den är tvådelad så man kan använda dem två gånger. Helt okej produkt, gillar, funkar bra. Jag är inte världens biggest fan av sån här, jag föredrar en tub liksom i badrumsskåpet, men it works. Åh herregud, här är nummer fyra. Men var är nummer tre? Här, längst bort i hörnet. Jag ser verkligen inte kanterna på luckorna. Jag får trycka mitt på luckorna och hoppas att de inte ramlar ur. Oh, en av mina absoluta favoritprodukter till läpparna någonsin. Jag ska inte nästan säga att jag har använt det på läpparna idag. Jag är så torr om läpparna. Det här är Labello, deras läppbalsam. Och jag berättar samma historia varje år, men jag tänker att ni är några nya människor varje år, så jag berättar igen. Men jag har haft jättemycket problem med eksem hela mitt liv egentligen, ända sedan jag var toddler, liksom jättelitet barn. Och de ställena, jag har inte så jättemycket problem med eksem längre för att ta hand om dem väldigt mycket. De kan bli lite, de kan vara, dyka fram lite då och då när det är stressrelaterat eller sådär. Men ofta så har inte jag så mycket eksem. Däremot så på de ställena där jag har haft mycket eksem, locket på ögonen, munnen, bröstvårtorna, under fötterna, knävecken, där blir jag ännu torrare än vad jag är resten på min kropp. Och Labellos läppbalsam är en av få saker som har funkat för mig alltid. Och då menar jag sen jag var 3. Och det funkar fortfarande jättebra, som sagt, jag använder idag. Ofta får jag liksom bara vänta ute. Och det här är så bra. Jättebilligt, jättebra, funkar kanoners.
älskar. Jag ska inte prata mer om mina torra nips nu hörni. Fyran var ju här ju bredvid nummer ett. Den här kalendern är så fin. Jag gillar också att det är en innerlucka även om det ger lite extra skräp. Det här är väl den krämen ifrån Nivea som har gått dunderviralt på TikTok sista åren. Ni vet redan att jag älskar den här om ni har tittat mina andra Nivea-videor genom åren. Men det här är deras body lotion i Rich Nourishing. Man får så sjukt fin lyster. Jag ska definitivt behålla den här. Så jag tar ut lite faktiskt. Oj, nu tog jag ut mycket. Jag ska bara, åh. Den här luktar också klassiskt Nivea. Men den är ganska rik. Nu kör vi en demo här. Det är inte ofta jag gör det i videorna kan jag säga. Men det här är, för det första så sjunker den in så sjukt fort, trots att den är jätterik. Och den doftar, ni vet, den här klassiska Nivea-doften som jag jätteofta säger att jag älskar. När vi pratar om hudvård generellt så ser jag det som en fin grej. Men kolla bara vilken sjukt fin lyster jag får. Och om en liten stund kommer jag inte vara kladdig längre, men jag kommer fortfarande ha den här sjukt fina lystern. Det här är en helt sinnessjuk produkt och någonting som jag använt jättemycket tidigare. När jag har jobbat som makeupartist så har det här varit en sån här produkt, du vet, som man bara vet att åh, nu ser man lite crusty ut på benen. Och den här är så bra. Lägger den åt sidan så att jag inte råkar ge bort den när jag har använt den. Men den ska raka vägen till mitt badrumsskåp. Lucka nummer 5 är här uppe bredvid trean. Där har vi en deodorant. Jag vet, det är väl deras original kanske. Jag ska bara se om jag kan få ut det här lilla hålet. Jajamän, det är deras dry comfort. Jag använder ju inte flytande deodoranter längre av den enkla anledningen att jag har lite problem med mina köttlar under armhålorna. Men den här är ju en klassiker liksom. Deodorant. Fan alltså, Nivea är så underskattat. We should all use them more. Så billigt med. Lucka nummer 6. Här har vi solkräm. Åh, jag älskar att få solkräm. Det här är också en fullstorlek där. Det här är Nivea Sun UV Face Shine Control. Och det här är då deras SPF 30 som inte är superlystrig. Och typ alla solskydd är ju superlystriga. Det är liksom så solskydd fungerar. Men det här är faktiskt, det ser bara ut som en, man ser bara fett fräsch ut med den här. Man ser inte oljig ut. Och det här är ett jättetrevligt solskydd. SPF 30, I really like it. Skyddar mot både UVA och UVB. Det är ju standard i Europa, men värt att säga ändå. Älskar, fullstorlek också. Wow. Ni vet väl om att ni ska använda solskydd även på vintern. Det är superviktigt. Ta hand om era hudar. Tacka mig sen. Lucka nummer 7. Oh, en till Labello. Och det här är de färgade Labellorna som jag verkligen har börjat gilla efter just kalendrarna. Det här är Pearly Shine. Jag har den här. Oh, för det första så luktar de här så jävla gott. De luktar som det är sådana här tuggummin, du vet, som finns på rulle. De röda. Som man kan liksom ta av en bit av. Och det här får man som en, det är läppbalsam fortfarande. Så det är väldigt återfuktande och så. Men så får man en härlig liten rosa sheen. De här är jättefina. Det finns också en som är lite mer mörkröd. Och den är så, du vet, den här berry lippen som är så innetänkt. Lite Clinique Black Honey style. Wow. Den är så jävla bekväm och så jävla fin. Kan jag säga. Lucka nummer 8 har vi här nere i hörnet. Jag har fått en till full storlek. Och det här är Niveas Rice Scrub Glow Organic Raspberry. Det är alltså en exfolierande produkt. Jag använder i regel inte jättemycket exfolierande produkter som har korn i sig. För att det kan rispa, man kan få lite så här micro tears i huden. Men den här testade jag efter, det var det förra året som jag sa att jag aldrig hade sett den innan. Eller om det var året innan. Och jag tycker faktiskt att det här är en ganska trevlig skrubb om man vill ha någonting billigt som funkar och gör det ska. Så definitivt inte en av de mer kaosiga som jag har testat. Helt okej, bra. Och full storlek, vilket vi älskar. Det finns ju inte många kalendrar i den här prisklassen som har mycket full storlek kan jag säga. I lucka nummer 9 så har vi, oh, det här är Labellos SPF, det här är bara SPF 15. Men det här är alltså deras läppbalsam med lite SPF i, vilket är svinigt bra. Du vet att det är lite farligt, eller kan vara farligt, att ha SPF, eller vad heter det, läppbalsam utan SPF i solen. För du kan koka lite på läpparna för det är oljor i dem liksom. Men de här med SPF är ju onekligen mycket bättre på sommaren eller om ni ska på semester och så. De har såna här från liksom Nivea Sun, det är ju liksom deras här undermärke, som är typ gula förpackningar. De har lite mer SPF i sig till och med, de brukar alltid använda. De är superior på alla solsemester jag någonsin är på. 10 har vi här bredvid.
Vi har makeup wipes. Det vet ni ju inte är min favorit, makeup wipes. Men jag fattar, det är också, det här är en fullstorlek och det är nice och jag har hört att de här är ganska bra. Det enda jag använder makeup wipes är ju typ att ta bort, ni vet, överflödigt slim på händerna eller typ under ögonen. Så det är ju inte min favorit typ av produkt. Med det sagt så vet jag ju att ni är jättemånga som använder cleansing wipes. Och då kan du få göra det. Och så får du en i Niveas lilla adventskalender. Vi är snart halvvägs, vi har två stycken luckor kvar här nere. 11 och 12. Gud alltså, jag är besatt utav Nivea doften vet jag. Jag luktar så gott, den här är sjukt bra. Alltså en stor sån här, vi snackar typ en liter, finns att köpa på typ, jag brukar köpa det på typ så här Dollarstore, Eko, normal, förstår vad jag menar, för typ inga pengar, alltså typ under 100 lappen. Och den är så bra. I den här så har vi ytterligare en fullstorlek och vi har fått ifrån deras QT10-serie som är deras anti-wrinkle-serie. Vi har fått deras Replenishing Night-kräm i fullstorlek. Och de här kostar ändå lite grann liksom, de är inte tvär billiga liksom. Eller jo, de är billiga, snälla. Det är ju allt från Nivea är billigt. Absolut ljuvlig. Liten nattkräm i luring. 12. Åh, double eye. Och den här har vi fått i full storlek. Den här kommer ni tycka om. Om ni är sådana personer som ett inte vill använda en oljerengöring som du vet löser upp allt smink, utan vill ha det ändå enklare och snabbare och ändå inte få bort allt er smink, då gör Nivea. Min absoluta favorit från Nivea är den som har rosa. Alltså ni ser att den här är dubbelfasad. Den här är den blåa. Men det finns en då som är med rosa. Jag vet inte vad skillnaden är på rak arm. Den är nästan ännu bättre. Men den här är sjukt bra. Du skakar, lägger ut på bomullspad, lägger emot. Oj, nu är det det här limmet som var på den här. Lägger den emot sminket som du ska ta bort. Låt den liksom verka. Och sen bara masserar du. Inte hårt, ingenting. Och så sveper du bort. Och du får bort allt med en sån här produkt. Nu när vi kommer närmare, du vet, Halloween, glittersäsong med, du vet, jul och nyår och sånt, så är en sån här produkt a godsend. Och de här är så bra. Jag tror typ inte, jag är inte ett big fan av såna här dubbelfasade, för att jag kan lika bra använda en oljerengöring. Men om jag använder en sån här, då är det alltid 9 av 10 gånger Niveas. Och Niveas är bättre än alla som jag typ har testat. Det tar jag gift på. Nu har vi öppnat hela den här sidan, eller? Det är vi överens om. Jag ska bara, jodå, jag tror att vi är överens. Då ska vi snurra på den här och se vad Nivea har att erbjuda. Vad var vi på för lucka? Måste vi ha varit på 12 eller? Jag tror att vi var på 12. Då ska vi börja från början nu då och se 23, 16, 19. Här borta i 13. Och här ser jag inte heller vart luckan är någonstans. Okay. En till deodorant. Kom ut då. Nej men gud, vi har fått samma deodorant. Det tycker inte jag om i en kalender. Jag vill testa olika saker. Vi brukar, Nivea har ju också flera stycken olika liksom deodoranter. Varför ska vi få exakt samma? Där har ni redan hört vad jag tycker. Men det var ju tråkigt, det tycker jag inte om. Det tycker inte jag är okej oavsett vilken kalender det är. Jag sa, ja, nej, jag tycker inte att det är okej. Jag behöver vatten innan jag inte kan prata mer. 14 är här borta på hörnet. En till deodorant. Här har vi fått en fullstorlek av deras Pearl and Beauty deodorant. Det här vet inte jag, känner inte ens igen. Luktar jävligt gott. Fan alltså, tre deodoranter i en och samma kalender. Det är ju i och för sig verkligen en förbrukningsvara. Alltså verkligen, verkligen. Men vi hade i alla fall kunnat få olika. Nu fick vi ju en annan, men var de tvungna att ligga efter varandra? Lucka nummer 15. En till Labello. Vad är det här för variant då? Den här vet inte jag om jag sett innan. Ah, nej nej! Den här har jag här hemma, men jag brukar använda den originalblåa. Det här är Med Repair. Och Med Repair är, du vet, den här serien som jag pratat om innan. Om ni följer med på Instagram och så. Handkrämen och sånt i Med Repair är så bra. Hela den här serien är bra. Och det här tror jag är ett lite fetare läppbalsam. Också SPF 15 i. Vilket jag tycker är ett riktigt nice tillägg. Jag hoppas verkligen att vi kan få Med Repair handkrämen faktiskt. För den är så bra. Jag pratat om din när den fått lite handkrämer i år. Jag kanske får den i den manliga varianten. 15. Åh! Ah! Läppoljan!
Jag säger det igen, jag la ut 2 TikToks om det våras minst och lite Instagram inlägg. Jag kanske till och med har pratat om det på min YouTube-kanal, det tror jag. Men Labellos läppoljor är så jävla bra. Och de här kostar typ 60 kronor. Och de är liksom typ lika bra som Clarins eller Dior som kostar 300-500 spänn. De här är så bra, vi har fått en ljusrosa. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad den här heter, det står inte heller på den. Och den här är så fin. Ni behöver inte oroa er om att den är väldigt så här ljusrosa, för den är inte jättepigmenterad. Men jättebra. Och jag har länkat den här till er 10 000 miljoner gånger. Nu blev jag verkligen påmind också om att jag I need to use that more. Oh, I love that. Det gjorde mig jätteglad. 17 har vi här nere. Nej. Oj. Oh, another full size. Vi har en till fullstorlek. Och det är Niveas Nourishing Day Cream 24 Hour Moisture. Den har också SPF 15. Och det är deras dagkräm som är gjort lite mer för en torrare hud. Och jag vet av erfarenhet att de här inte är jättefeta. Så, nej, det är de verkligen inte. Inte jättefeta, så den här går definitivt att använda även om du inte är dundertorr. Super. Åh, gud, ja. Jag är helt besatt av den här kroppskrämen dock. Wow. Okej, okay, 17. 18 ska vi ha nu. 18. Oj. Här ligger den till en mask. Och det här är deras Good Morning Fresh Skin Refreshing Face Mask. Och det är deras Natural Aloe Vera och Vitamin E. Exciting! 19. Åh, oh, jag älskar när vi får limiterade burkar. Det här är ju Niveas originalkräm, du vet. Och den som inte pratar gott om den här åker på däng. Det här är en kultprodukt av en anledning. Det här är en av världens äldsta fortfarande använda recept liksom på en dagkräm eller på en kräm. Och den här går fan med att använda till allt. Den här är så jävla bra. Jag älskar också storlekarna på de här så jag slipper klonka runt på min stora Nivea-kräm. Och det här är en limiterad burk med lite jul, liksom julanda, which I really love. Det är en mygga här inne som jag bara vet kommer bita mig på 20 ställen. Jag kommer vara så ledsen efter det här. Vad var det? 19? 20? Men gud, jag vet inte vad sidorna är. Åh, nej. Vi har fått en till fullstorlek. Det är deras anti-wrinkle, alltså Q10-serien. Firming Day Cream. Så jag har fått fullstorleken i dagkräm och fullstorleken i nattkräm. Och det gillar jag. Very nice of them. Boop, boop, boop. 21. Oj. Vi har också fått, men gud. Vi har också fått den stora krämen ifrån Nivea. Det tycker jag var lite så här. Alltså tidigare har vi ju fått lite utfyllnader i den här kalendern. Ni får inte glömma bort att det här är en väldigt billig kalender. Tidigare har vi fått lite utfyllnader, du vet så här. Någon liten spegel, någon liten nagel för lite skit. Ingenting sånt hittills i år, så då får vi väl acceptera, du vet, att det är några såna här, ni vet, dubbelgrejer. Men jag älskar att vi fick både den stora och den lilla krämen. Det här är guld värt. Guld, guld, guld. Guld. 22. En liten sheet mask har vi fått. Deras Natural Radiance sheet mask. Spännande. Och sen ska vi öppna lucka nummer 20. Nu känner jag myggjäveln. Lucka nummer 23. Ser ut som tandkräm. Nej! Det är deras soft moisturizing cream. Och det här är deras soft, alltså den är marknadsförd till både händer, ansikte och kropp. Och när jag var lite yngre och inte hade riktigt lika mycket införståelse, du vet, när jag började gilla hudvård och sånt, så använde jag den här jättemycket till hela ansiktet, för jag hatade och, du vet, så här, bara klunkar runt på 650 miljarder krämer. Och jag skulle säga, även om jag inte är typen som gillar multiprodukter, du vet, ansikte, hand, kräm, så funkar den här faktiskt till både ansiktet och kroppen. Speciellt om man är lite torrare. Jag har inte använt det så här regelbundet, vet, 6 månader, och se hur min hud skulle må över tid. Så att kanske skulle jag få lite klagade porer och så. Men om man inte har en annan hemma, så funkar den absolut till ansiktet. Very nice! Inga utfyllningar i hela kalendern. För de kommer ju inte komma med en utfyllning i lucka nummer 24. Och i lucka nummer 24, wow, så har vi fått deras Firming Eye Cream i Q10-serien, och det är alltså en fullstorlek ögonkräm, också ifrån den här anti-wrinkle återfuktande serien. Och den här är riktigt bra. Och med det sagt, så ett jävlar vilken skillnad på kalendern mellan Nivea i år och Nivea tidigare.
Inga utfyllningar, ingenting sånt. Vi har lite sheetmask, det är roligt. Kalender är väldigt billig, vi har otroligt många fullstorlekar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eller 8. Plus alla läppprodukter som också är fullstorlekar och sånt. Vilket jag absolut älskar. Så det här är en jättefin kalender. Jag skulle vilja påstå att det här är den bästa nivå jag har haft. Alltså verkligen, superkanon kalender. Jag länkar den som sagt nedanför om ni är sugna på en. Och jag är jätteglad nu att jag öppnat den. Och som sagt, om ni ska testa något från Nivea igen. Den här jäveln alltså. It's very good. Tack så jättemycket för att ni kikade idag. Glöm inte bara att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Jag har redan öppnat typ 60 adventskalender på YouTube-kanalen. Det kommer komma typ 50 till. Så häng med, för vi är inte färdiga än. Och vi rullar vidare mot jul. Tack så mycket för att ni kikade.